Vad har jag inte fått göra för kostymer? Det var massor alltså. Allt från kroppstrumpor, hockeydräkter till... herregud. Ja, you name it alltså. Ett äventyr hela tiden. Jobbet handlar om egentligen att skapa stämningar med hjälp av kläder så att det blir tydligt när man ser sketcherna helt enkelt vad man är och vad som händer, vad man vill berätta. Det är bara att låta fantasin flöda och så med hjälp av det här teamet så är det ju inga problem. Det är väldigt tydligt vad det ska vara för något. Jag skrattar hela tiden. Ont i magen i princip. Vissa grejer faktiskt bland det roligaste jag sett i sketchväg. Helt klart. Jag är mycket avundsjuk på de som har skrivit manuset. För det är makalöst kul. Det är bra, Lisa! Fan vad bra!